Ner i hålet. Bra. Så, okej, jag sätter här istället. Va? Här! Här! Sniper, nej, du vet jag inte. För jag säger, bara beredd att du skulle springa, så ska jag säga så här. Holy shit! Så, nu springer du på han istället. Istället för att cykla, så springer du på han. Okej, 3, 2, 1, spring! Hög, en ren! Hög, hög! Vad var det cyklas? Ja, men vi... Oh, en big fail! Nästa gång! Nästa! Ett, och två, och nästa! Och kör! Det var en jävla tur att jag tog med mig det där på video. Ja. Och här, ett, två, tre! Vänta, loppa bara! Jag bara ska inte jucka på oss! Sluta! Kör bara! Åh, jucka! Slicka mellan benen! Slicka mellan benen! Åh! Fan, det här ska inte vara med på YouTube. Det här är... Sjukt! Ja, men nu går jag upp härifrån. Fy fan! Vi ses om 20 år när vi är gravida!